Om jag adderar fjärdedelen av ett tal med tredjedelen av samma tal så är summan 7. Vilket är talet? Och då börjar jag med att skriva ett antagande. Antag att talet är x. För jag vet ju inte vad det är. Så då säger jag att det är det här okända talet x. Och om jag adderar fjärdedelen av ett tal med tredjedelen av samma tal så är summan 7. Så då tar jag alltså det här okända talet. Och så sen så tar jag, det skulle vara en fjärdedel av talet så jag delar med fyra. Och så sen skulle jag lägga till tredjedelen av samma tal, alltså x delat med tre så skulle resultatet bli 7. Här så söker jag minsta gemensam nämnare. Och den är 12. Så jag multiplicerar samtliga termer med 12. Så får jag 12x genom 4. Plus 12x genom 3. Lika med 7 multiplicerat med 12. Eller vi kan ju skriva i samma ordning här. 12. Multiplicerat med 7, det spelar ingen roll. 12 delat med 4, det blir 3. Och 12 delat med 3, det blir 4. Så jag har här 3 stycken x plus 4 stycken x är lika med 12 multiplicerat med 7. 3x plus 4x, det är 7 stycken x. Och Det här är lika med 12 multiplicerat med 7. Så sen för att få veta vad X är så dividerar jag med 7 på båda sidor. Då tar de två ut varandra. Och kvar här får jag då att X är lika med 12 multiplicerat med 7 och sen delat med 7. Och den här sjuan och den sjuan de tar ut varandra. Så X är lika med 12. Så svar... Talet... Är... 12! Så! Sen kan man ju då verifiera. Man kan göra en prövning för att se om det här verkligen stämmer. Så vi tittar, prövning. Vänsterledet här. Då tar jag 12 delat med 4 plus 12 delat med 3. Jag ersätter x här med 12 på båda ställena och då får jag 12 delat med 4 som är 3 plus 12 delat med 3 som är 4 och det här är 7. Och högerledet, det var 7. Så vänsterled lika med högerled. Det där talet stämmer. Så svaret är 12.